Hej och välkomna till den här filmen som ska introducera in i organisk kemi. Alla organiska föreningar innehåller grundämnet kol som har beteckningen C. Kol i ren form ute i naturen finns i flera utformade och det första jag tänkte ta upp är grafit. Det ni ser här är en bild på grafit och drar man en bit grafit mot ett papper så kan det bildas ett streck. Och om man tittar på den här strukturen så kan man lätt förstå det, för det finns flera stycken intermolekylära krafter mellan de här lagren av kolatomerna. Och när man drar en grafit så drar man sönder de här intermolekylära bindningarna och det är därför också vi får de här egenskaperna. Så alltså strukturen på hur kolatomerna ligger i grafit svarar också mot vilka egenskaper grafit har. En annan typ av struktur av kol som finns i ren form är träkol. Om man tittar på atomstrukturen för träkol så ser den lite annorlunda ut. Här kan man se att atomen ligger lite mer huller om buller. Och det kan man också titta på. Om man ser en bit träkol så ser man att den har lite mer oregelbunden form jämfört med då grafit. Och det gör också att den får andra typer av egenskaper. En annan typ av kol i ren form är diamant. Här ser man att atomerna ligger mer ordnade i ett tredimensionellt vätverk. Och det gör också att man har mycket starkare bindningar. Och det man kan faktiskt säga att diamant är ett av de hårdaste naturmaterialen vi känner till. Den ligger på en hårdhetsskala 10 av 10 möjliga. Om vi nu går in och kollar lite närmare på kol och bindningar. Så kan vi se att kolatomer binder till andra kolatomer. Så kan vi se att varje kol också kan skapa eller inneha 4 stycken bindningar runt omkring varje grundämne. Och att varje bindning består av 2 elektroner. En av de vanligaste föreningarna som innehåller kol är olika kolväten. Beroende på strukturen kallar man dem allmänt för alkaner, eller alkener, alkyner eller arener. I denna film tänkte jag rita upp de 6 vanligaste alkanerna. Typiskt för de här kolvätena alkaner är att de består av kol och väte såklart, men också att de har enkelbindningar. Och jag tänkte jag skulle börja med att visa er den vanligaste och första, och det är metan. Sådär. Då ska jag alltså börja med att rita ut metan. Metan har molekylformen CH4. På det här sättet. Och ritar man upp så ser vi att vi har ett kol, så den tar vi här. Ett kol. Och sen binder ju varje kol till 4, så vi kan rita upp 4 stycken bindningar på det här sättet. Och till varje bindning sätter vi ett väte. Så här ser alltså metan ut. CH4, ett kol i mitten, 4 väte runt omkring. Nästa nya alkan är etan. Se här, då har den molekylformen C2H6. Den har alltså ett ytterligare kol som fyller på med våra väten. Vi börjar med att rita upp våra 2 kol som binder till varandra på det här sättet. Vi fyller på med bindningar runt omkring. Varje kol kan ju binda till 4. 1, 2, 3 till där och 1, 2, 3 på den där. Till varje bindning här sätter vi ett väte. Alltså molekylformen för alkanen etan är C2H6. Så här ser strukturformen ut. Nästa alkan är propan. Har molekylformen C3H8. Tre stycken kol. 1, 2, 3. Och så fyller på med våra väten runt omkring. Så där ser den ut. Alltså 3 stycken kol i mitten och så fyller vi på med våra 8 stycken väten runt omkring. Då
Den fjärde kallas för buton och har 4 stycken kol och 10 stycken vete. Ritar man den här så får man 4 stycken kol. 1, 2, 3, 4. Vi fyller sedan på med väten och runt omkring. Börja med bindningarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alltså 4 stycken kol i mitten. Vi fyller på med väten runt omkring. Varje kol kan ju binda till 4 stycken här. Så det är därför vi får 10 stycken väten. Den femte kallar vi för pentan och den har alltså 5 stycken kol. Har molekylformen C5H12. En, två, tre, fyra och fem. Så 5 stycken kol. Vi fyller på med våra väten runt omkring. Börjar med bindningarna. Alltså 5 stycken kol i mitten. Varje kol kan binda till 4. Här fyller på med väte runt omkring. Totalt har vi alltså 5 stycken kol och 12 stycken väte. Pentan. Den sjätte kallar vi för hexan. Och hexan, det betyder 6. Så vi har alltså 6 stycken kol och 14 stycken väte. Ritar vi upp det här så börjar vi med att rita upp våra 6 stycken kol i en kedja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och sen fyller vi på våra väten runt omkring. Hexan har alltså 6 stycken kol och 14 stycken väte. Och så här ser strukturformen ut. Sådär. Jag har nu ritat upp de vanligaste, 6 vanligaste. Vi kan titta vidare lite. Och då ser vi här att vi har ritat upp metan, etan, propan, butan, pentan och hexan. Men om man tittar i den här tabellen så fortsätter vi ner. Heptan har ju 7 stycken kol. Oktan 8 kol, nonan 9 kol och dekan 10 kol. Det man också kan se på de här alkanerna är att kokpunkten ökar. Ju större molekyl blir, ju längre molekyl blir, så desto högre kokpunkt har vi. Metan har ju en kokpunkt på minus 162 grader Celsius. Det betyder att metan i naturlig form är i gasform, när man ser rumstemperatur då. Men om vi går upp på till exempel hexan så ser vi att den har 69 grader. Det ser ni här. Och varför är det så här att kokpunkten ökar? Jo, det är så här att ju större molekyler, desto fler intermolekylärkrafter mellan flera stycken, till exempel hexan, finns det. Och ju fler bindningar det finns, desto fler bindningar finns det att bryta. Och varje bindning som ska brytas krävs det energi för. Så därför så ökar faktiskt kokpunkten. Kokpunkten är alltså mycket större för dekan eftersom det finns plats för flera intermolekylära krafter mellan flera dekan. Och då krävs det alltså mer energi för att bryta de här intermolekylära krafterna eftersom det finns flera av dem. Tittar man istället på pentan som har en femkolsförening så är det en lite mindre molekyl. Alltså finns det färre antal intermolekylära bindningar. Och det är därför också vi har det här. Att det finns en lägre kokpunkt jämfört med dekan. Så där, det var det jag tänkte jag skulle gå igenom. Tack så mycket för att ni tittade.